Jag heter Emma Nierenheim och jag jobbar som professor på Mälardalens högskola inom miljöteknik. Och sen så delar jag min tid med ABB Power Generation där jag jobbar som affärsutvecklare. Där digitalisering, autonomi, energieffektivisering, miljöförbättringar präglar hela samhällsutvecklingen. Jag heter Jonas Hagström och jobbar på ett bolag som heter Decanego Company. Att det viktigaste för oss är att kunna få med oss hyresgästerna på det här. Att de tycker det är intressant. Och vi har jobbat med ett projekt där vi separerar vatten från hyran. Och där har vi sett effekten av att de ser direkt att det är en besparing om man nu spar på vatten. Och det tror jag är ett sätt att komma fram även när det gäller de andra miljöaspekterna. Mitt namn är Ulf Jonströmer. Jag är en typisk serieentreprenör med en bakgrund från programvara inom Dotacom och Telekom. Och numera väldigt engagerad i energiområdet. Och där jag idag då representerar det bolag som vi numera kallar Sonority, som ägnar sig åt förnybara energilösningar för stora fastigheter. Den största utmaningen ligger i att lösa de här problemen eller de begränsningar som finns. Och det gör man enklast genom att standardisera, paketera och industrialisera det här segmentet. Nu ser jag framför mig att alla som har någon inblandning i det här med miljonprogrammen och ägare av miljonprogram inte minst kan gå ihop och utbyta erfarenheter och komma fram till vad som är intressanta tekniska lösningar, så man har en hel palett att välja mellan.